märkliga berättelsen om byborna i bäckvattnet som blev av med sin by, byggde ett underverk som i sin tur försvann. Byborna i bäckvattnet kämpade i livets uppförsbacke. De bet ihop så hårt att tandraderna blev till benmjöl. För byn skulle till varje pris blomstra. Men marken, han var så hemsk, så fröna kröp upp tillbaka till fröpåsen av rädsla. Och köttet på boskapen var ruttet redan innan slakten. Ja, inte ens årstiden har följt sin naturliga gång. Höst, vinter, vår, sen höst, vinter, vår. Hur kunde hösten tränga sig före sommaren varje gång? Varför fick aldrig sommaren blomstra? Fattigdomen och eländet höll byborna ett stryptag. Men det som var värst ändå var att gång på gång behöva be om hjälpen. Grannbyarna Glänskär och Hovanmyr hade för länge sedan tröttnat på sin olycksfågel till granne. Det man lånade ut, ja, det fick man trasigt tillbaka. Och matförråden var man gång på gång tvungen att dela med sig av. Men det som stack värst i ögonen ändå, det var att bäckvattensbon hela tiden bad om hjälp. En västerbottnisk by ska reda sig själv, skrek Glänskärsborna. De är skam för bygden, vrålade Hovanmyr tillbaka. Och man höll ett krismöte bakom ryggen på de olycksdrabbade bäckvattensborna. Det finns bara en sak att göra. Ja, det ger mig fria händer. Jag har ingen misstycke såklart. Jo, det var prosten Johan Lundmark som rest sig upp. Från predikarstolen kunde han få vem som helst att känna sig till intetgjord och värdelös. Och hans lära, den var kort och enkel. Det är synd att be om hjälpen. Och dagen därpå anlände Johan Lundmark till byn Bäckvattnet. Och med sig hade han kraftkararna Jobb och Agel. Gunnmarspojkarna som spred skräck över hela Västerbotten. Jobb, han var så stark att han kunde lyfta en mindre kyrka. Agel, han var så tjurig, han kunde stirra på en först tills den sluta brusa. Ja, så tjurig var han. Och det var tryckt stämning i Bäckvattnets kyrka den söndagsmorgonen när prosten Johan Lundmark ställde sig till rätta i predikarstolen. Han harklade sig. Sen blev han tyst. En tystnad som varade till sju hade svimmat och då röt han. Sitta rakt i kyrkbänken för morgonintans! Sen blev han tyst igen. Och denna tystnad var ännu längre och var ännu tystare. Byborna satt som förstenade i 22 dagar. Amen, skrek Johan, slog ut med prästlabbarna. Kan ni inte sköta en by, då ska ni fan inte heller bo i en by. Ut ur Guds hus! Och utanför kyrkan stod kraftkararna Jobb och Agel och vänta. De tog 30 bybor i varje näve och släpade upp dem på berget ända tills byn Bäckvattnet var tömt på invånare. Och där uppe på berget bröt Jobb och Agel, tallar och granar, huller och buller och flätade en 22 meter hög gärdsgård. Johan Lundmark stod länge och betraktade de inhägnade bäckvattensborna innan han skrev den berömda skylten. Här förvarar jag Västerbottens oduglingar. Amen. Sen vände han sig till Jobb och Agel. Jag vill att skamfläcken där nere ska bort. Jag vill inte höra det mer. Kan vi hjälpa oss med det här eller hjälpa oss med det där? Sen vände han på klacken och gick. Och Jobb och Agel tog varsin rotvälta och gick ner till byn Bäckvattnet och började på att sopa. Husen jämnades med marken, vägarna täcktes med jord och mossa, dikerna grävdes igen. Spåren av byn Bäckvattnet var nu för evigt borta. Åren gick. Ingen lade därför märke till den märkliga förvandlingen där uppe på berget. Byborna blev som förbytt. De blev vilda.
De åt brännässlor och tistlar istället för potatisen. Och istället för hästar och hundar så hade de paddor och älgar. Och du förstår, småbarnen gick omkring och sög på flugsvampen istället för tutten. Vuxna karar gick omkring med spindelnät istället för regnrock. De var vildar med en sak i huvudet, att hämnas Johan Lundmark. Och det var Vild Eskil. Pojken med de stirrande kattögna och de stadiga järvlabbarna som skulle få prosten Johan Lundmark på fall. Och det i den västerbottniska folkdansen Orre. Ryktet om att prosten blivit utmanad i Norre svepte som en skogsbrand över hela Västerbotten. Flera hundratusen västerbottningar samlades på ett stort fält utanför Gunnarn. Och där i morgondiset stod Johan Lundmark i sin svarta prästkappa och han hånlog åt pojken med kattögonen. Oj, oj, oj. Skulle jag bli rädd för en liten kissekatt? Jo, jo. När du ligger där med svansen mellan järvlabbarna, då vill jag att ni oduglingar en gång för alla lämnar Västerbotten. Folket jublade! Men inte Vild Eskil. Han rörde inte ett min. Men till slut så morrade han och sa: när prosten Johan Lundmark ligger på rygg och sprattlar som fisken dragen upp ur vattnet har han förlorat varenda kyrka i sitt stift. Och utav bräderna kommer vi att bygga ett vildarnas underverk. Folket tystnade! Trummornas taktfasta gång ekade på fältet utanför Gunnarn! Tappade prosten balansen och vårfloden grep tag i den svarta presskappan. Ge mig handen, Johan, skrek Vild Eskil, men in i det sista vägrade Johan Lundmark att be om hjälpen. Kan jag inte dansa Orre, då ska jag heller inte leva, sa Johan Lundmark och försvann under vattnet. Prosten var besegrad. Och på ettårsdagen stod så vildarnas underverk färdigt. Byggt av Johan Lundmarks kyrkor och kapell. Mitt på fältet där ute på Gunnarn så reste helt plötsligt en 700 meter hög och 300 meter bred träorre. Med ögon av kyrksilver, fjädrar av klockton. Och under pompa och ståt marscherade vildarna in i denna vidunderliga skapelse. Och orren började på att flaxa. Upp i luften for den. Och försvann. Det försvann där. Men på andra sidan berget så störtade orren. Och det blev en krater som kom att bli Volgsjön. Och av språtet så byggde vildarna sig sedan en by. Som de kom att kalla Vilhelmina. Som senare blev Vilhelmina. Och sen den dagen ber inte västerbottningen om hjälpen. Och sen den dagen vågar inte orren att flyga.